bra eller dåligt? Det är nog bra. Man blir lite mer på spänn kanske. Ja. För det gick ju väldigt bra för er i förra veckan. Ja. Hur var det sen? Hur har veckan varit för er? Har ni känt av det? Ja, det har varit jättebra. Har ni känt av det liksom, att man har känt trycket på er? Ja, lite så igenkända på gymmet har vi blivit. Ja, just det!